Hejsan! Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen! Vi har nu kommit till stadiet då vi ska börja torka tobaken. Tobaken har hängt och kurerat i ungefär en månad. Och den har kurerat fantastiskt fint så här långt. Men i år torkar den inte så fort som jag hade önskat. I avsnitt 18 hade jag som plan att sätta in värmefläktar på ganska låg temperatur för att främst skydda mot frost. Men efter att jag publicerade avsnitt 18 så påpekade bland annat Anders Andersson och Johan Sommar att frosten kanske var mitt minsta problem. Själva torkningen går som sagt för sakta och risken att allt möglar bort är stor. Så nu har jag valt att helt lägga om strategi och fokusera på att få tobaken torr så fort som möjligt. Trots att allt inte har kurerat helt färdigt än. Johan rekommenderade att tänka värme och drag. Det sänker luftfuktigheten och torkningen skyndas på. Så, istället för att ställa in temperaturen på 67 grader som jag tänkte från början så tyckte Johan att jag skulle vräka på så varmt jag bara kan på värmefläktarna. Idag är det faktiskt väldigt fint väder, torrt och varmt ute. Så en dag som denna väljer jag att inte ha fläktarna påslagna utan istället öppna upp fönster och dörrar för att skapa korsdrag i växthuset. Anders tipsade om att man redan nu kan plocka av blad som ännu inte torkat helt och låta dem torka färdigt på ett galler istället för på stammen. Då torkar mittnerven snabbare och man minskar risken för mögel på det sättet. Dessutom är det ju såklart bra om jag redan nu börjar plocka av det som är helt torrt. Ju mindre blad som sitter på stammarna desto bättre cirkulation av luft får vi på de blad som sitter kvar på stammen. Jag lägger ut kompostgaller på odlingslådorna i växthuset. Här tänkte jag lägga det blad som inte har en torr mittnerv än. Och förhoppningsvis torkar de snabbare här än på stammen. Jag sprider ut bladen på gallret och försöker lägga dem så luftigt som möjligt. Sen ställer jag en värmefläkt i höjd med gallret som får stå och fläkta över nätterna. Man känner ganska enkelt om mittnerven inte är färdigtorkad. Då känns den liksom som gummi. När mittnerven är torr, då ska den vara hård som en pinne.
de bladen med helt torr mittnerv lägger jag i flyttkartonger av wellpapp och tar med in i husvärmen. Kartong känns luftigt och rätt i det här skedet. Bladen med mittnerv som känns som gummi slänger jag direkt ner på kompostgallret här. Och de torra i kartong. I mitt torkrum inne i huset så har luftfuktigheten stigit till 80%. Det känns inte bra. Men vi får enkelt ner luftfuktigheten genom att höja värmen på elementet. Jag maxar och kör 30 grader här så ska nog fukten i luften sjunka så småningom. Jag kommer även ställa in en fläkt här så det blir ordentligt med cirkulation. Ny dag och arbetet går vidare. Idag är det ännu en fantastisk solig och torr dag. Så vi slår av fläktarna och öppnar fönster och dörrar för korsdrag. Luftfuktigheten ligger på 57%, vilket känns väldigt bra. Och nästan 27 grader varmt är det här inne. Värmefläktarna slår jag igång sen mot kvällen igen. Så får de fläkta över natten när temperaturen går ner och luftfuktigheten går upp. Jag torkar ur det blad som torkar klart ur högen på gallret och lägger på kartong. Det är bra att göra plats för fler blad som behöver torka snabbt. De blad som fortfarande känns som gummi får ligga kvar på gallret. Nu har jag även fått in 2 vanliga fläktar som vispar runt på luften här inne och skapar cirkulation. Det är mitt i natten och jag är på väg till Danmark för att spela med mitt band ett par dagar. Det känns väldigt oroligt att lämna tobaken i det här skedet. Tänk om allt är angripet av mögel och röta när jag kommer hem igen. Då är allt mitt slit förgäves. Hemska tanke.
Värmefläktarna och de vanliga fläktarna är inställda på max och får gå oavbrutet nu när jag är borta. Nu är jag hemma igen och allt verkar ha gått bra. Ännu har jag inte upptäckt något mögel och plantorna fortsätter att kurera fint trots att värme och vind maxas på här inne. Den här strategin verkar parera den naturliga temperaturen och luftfuktigheten på ett väldigt bra sätt. Det är inte för torrt och inte för fuktigt. Just nu struntar jag i vad som kommer stå på elräkningen. Jag känner att jag inte har något annat val än att patta på allt på max dygnet runt. Nu vill jag bara att allt det här ska bli klart. Och hur går det i torkrummet inne i huset då? Jo, här har luftfuktigheten stigit till 81%. Alltså vad fan då? Ska det här gå åt helvete nu? Fukten måste börja gå ner. Nu. Återigen perfekt höstväder. Vi har tur. Nu börjar det bli lite stökigt här inne. Men ser ni vad tomt det börjar bli i taket? Lite tomma ytor för en gångs skull. Ännu en fin dag. Det här behövde vi verkligen. Dagar då luften är torr och varm. Tobaken fortsätter att torka och ytan stammarna tar upp krymper för varje dag. Det fina vädret fortsätter och här ser ni när jag plockar ur de blad som är helt torra in i mittnerven och packar på kartong. I och med att tobaken är så pass torr så går det bra att packa tobaken väldigt hårt i lådorna. Jag pressar ner bladen ordentligt, nästan till bristningsgränsen. På så sätt behövs inte så många lådor. Och om man just nu så gör det inget om tobaken smular sönder en aning. Här har vi 4 väldigt bra exempel på torr respektive icke-torr mittnerv. De 2 bladen till vänster är inte torra och alltså inte redo att packas hårt på låda.
De 2 bladen till höger både ser ut och känns som hårda pinnar och är alltså i och med det redo att packas på låda och tas in för förvaring. Nu njuter vi en stund av denna vy. Kopparbrun gubbotobak i solsken. Nu är det inte mycket kvar. Men det är ganska många tjuvskott kvar på stammarna som knappt börjat kurera än. Jag ska fundera lite och försöka komma på något sätt så att vi kan ta vara på det där också sen. Det är den 18 september och vi har äntligen plockat av alla blad som har gått över till brunt. Väldigt skönt att äntligen vara där. Jag har ännu inte påträffat något mögel än, tack gode tobaksgud. Bortsett från detta. På de sista bladen som jag har plockat av finns det faktiskt lite mögel. Där mittnerven möter stammen. Men jag tänker att det är nog ingen fara. Den där biten kan man ju bara bryta bort sen. Men jag är trots det väldigt nöjd. Mögelangreppet kunde ha varit 10 resor värre om jag inte hade vidtagit de åtgärder jag gjorde. Och som jag blev rekommenderad att göra av de 2 väldigt goda herrarna Johan Sommar och Anders Andersson. Nu när all tobak är avplockad så gäller det att få den torr så fort som möjligt. Fläktarna går dygnet runt och varje dag går jag igenom bladen och plockar ur det som är torra och packar på lådor för att sedan ta med mig in i huset. Nu har jag kommit så långt att jag kunnat minimera all tobak till den ena sidan av växthuset. Så nu är alla fläktar riktade dit. I brist på alkohol och droger så gäller det att vara kreativ när begäret sätter in. Det här leddjuret vet hur man festar. Jaja, nu är vi snart i mål. %. Nu börjar det likna något. Det kurerar fint här nere trots allt. Elementet går på max och fläkten går typ varannan timme med hjälp av en timer. Härifrån ser det väldigt fint ut och jag hoppas att vi inte hittar någon mögel längre in. Men kolla här. Ett lusangrepp på ett av tjuvskotten. Den bryter vi av och kastar och håller tummarna för att det inte sprider sig mer än så.
Titta vad fint det kurerat. Men kolla här. Mögel i mittnervens fäste. Bryt bort bara. Ett till stort och väldigt fint tobaksblad. Så där ja. Nu är allt det torra plockat och packat. Så nu blir det bättre cirkulation på det blad som sitter kvar på stammarna och som ännu inte torkat. Mängden blad krymper. Idag ska vi ta de blad som kurerat i filt och som sen torkats på lina. Det kunde jag ha packat för länge sedan då det har varit torrt länge, men jag har bara inte gjort det förrän nu. Då det inte har varit någon brådska. Packa hårt. Nu när all tobak är torr här ute så kan vi börja avrunda all växthusaktivitet. Det kommer nog kännas lite tomt att inte ha några ärenden till växthuset längre. Det har varit en spännande avslutning och jag är glad över att allt gick så bra som det gjorde till slut. Vilket lyckat odlingsår. Nu ska jag bara hitta en lösning åt alla stammarna med gröna tjuvskott. Känns onödigt att låta dem förgås. Men vilken jäkla resa. 500 tobaksplantor från sådd och sedan omskolad, utplanterad, skördad, kurerad och till sist torkad. Från början var jag osäker på om jag skulle klara av den här mängden tobak. Men vetskapen om att ni har tittat och följt projektet har faktiskt motiverat mig att göra allt för att genomföra det här och göra det klart. Det har på riktigt varit helt sinnessjukt slitsamt emellanåt. Inte för att självaste jobbet med tobaken varit så där överdrivet överjävligt.
Det svåra och jobbiga har faktiskt mest legat i att försöka tajma in arbete med tobaken när man hela tiden har massa andra åtaganden i livet. Så som jobb, familj, spela i 4 band, vara bakfull ibland och hinna med att sova några timmar däremellan. Det har varit stressigt och jobbigt, ja visst. Men fy fan vad jag älskar tobak. I natt var det förresten första frostnatten. Tobaken mår piss direkt av det. Ser ni de svarta blämmorna? Det betyder frostskada. Den här tobaken kommer snart bli svart och ruttna bort. Jag tror jag kan få plats med alla stammarna nere i torkrummet med lite tur. Bara de stora bladen torkar så jag kan plocka av dem ska jag nog kunna hänga stammarna tillräckligt tätt för att alla ska få plats. Nu börjar det bli torrt och jag har börjat plocka av den torra tobaken. Och titta här. Här har vi en möglig mittnerv på ett av bladen. Vitt ludd. Jag hoppas inte det är så här på många blad till. Nu är det inte mycket kvar att plocka av. Så snart kommer jag kunna mata in alla stammarna från växthuset här. Frökapslarna ser ut att må fint. Bara man petar på kronorna så faller det ner torra frön i plastlådorna. Nu är det tomt på torra blad i torkrummet. Så nu får stammarna åka med in i huset. Jag inspekterar stammarna lite snabbt för att se så att inte något löss följer med in av misstag. Så där då. Då var de på plats. Nu håller vi tummarna för att även tjuvskotten kurerar utan att mögla. Så att vi även kommer kunna ta vara på det. Element och fläkt står på. 63%. Och fröodlingen verkar sköta sig fint. Jag sparade några stammar i växthuset som ett experiment. Så vi kan se hur de klarar sig ute i växthuset när den riktiga kylan kommer. Det blir intressant att följa. Nu går vi upp och tittar på alla kartonger med tobak. Visst är det väl fint? 17 kartonger med väl kurerad och torr tobak.
Och hur tror ni att det doftar här inne? Om ni gissar på att det doftar tobak, så gissar ni tyvärr helt fel. Det doftar långt ifrån tobak. Om jag skulle försöka beskriva doften så är det typ en söt doft av höstlöv ungefär. Det luktar inte gott av tobaken just nu när den är så här ung. I nästa avsnitt ska jag visa hur jag lagrar tobaken för att tobaken ska utveckla sin rätta arom. Det blir kul. Men tills dess får ni ta hand om varandra och ha det så himla bra tills vi ses i nästa avsnitt.